Hej allesammans och välkomna till en ny video på min kanal. Idag ska vi testa massor utav smink ifrån Normal. Ni älskar Normal-videor och so do I. De har så mycket bra budgetsmink och idag har jag köpt massor. Vi har en tinted moisturizer, vi har ett puder, vi har cream blush, bronzer, highlighter. W7 har släppt golden glow drops, vi har en set. Spray. Jag har en Vitamin Rich Skin Base Primer. Jag har massa ögonprodukter. Alltså you name it, I have it. Och idag ska vi testa dem allihopa tillsammans. Jag hoppas ni är taggade, för nu hoppar vi in. Jag tänker att vi börjar med Face Facts, deras Vitamin Rich Skin Base Primer. Det här är alltså en primer och moisturizer i ett. Och det här ska ju onekligen vara en dupe för Bobbi Browns Enriched Face Base. Och det är en av mina absolut mest älskade produkter. Och jag är så taggad på den här. Jag tror att jag tar ut lite, oj det var ganska mycket som satt på den här lilla plötterluringen. Och vi ska göra någonting mer. Jag delar bara upp det här lite på ansiktet. Och gud, den luktar inte alls som facebasen. Facebasen ifrån Bobbi Brown luktar ju så lite citrus. Och jag tänkte att vi skulle, oj nu slängde jag ner mascaran på golvet. Det här är då W7's Golden Glow Drops och det ska vara en dupe på Drunk Elephant. Och jag tänker att vi blandar i den här i, så ska vi se hur den känns, bara lite. Kom igen. Kom igen. Oj, jättemycket. Ah, ja, det löser sig nog. Och vi ska se hur den här kombinationen känns. Bara blanda ihop de här små. Oj, den var väldigt pigmenterad dropsen. Det är inte Drunk Elephants, eller de är inte superpigmenterade, men det här kommer ju få er att se lite brunare ut, lite lystrigare. Otrolig konsistens på krämen, men den känns faktiskt inte alls som Bobbi Browns Enriched Face Base. Så definitivt lite annorlunda. Men alltså nu ser det ju lite roligt ut, men jag tror att det kommer bli bra sen när jag, oj. Ser ni vad fläckig den här är dock? Ja, det ska nog bli bra. Nej men det känns väl bra, jag låter det där sjunka in under tiden vi gör resten. Men de känns lovande. Jag tänker att jag kör mina bryn nu. Åh, alltid samma, nu är jag klibbig om händerna. Kommer inte få upp ett dritt av paketeringen. Det här är från MUA Makeup Academy, deras Lash Brow Define Clear Gel Mascara. Och jag ska se om den kan hålla mina bryn på plats. Mina bryn behöver lite uppmärksamhet, de har inte blivit fixade in a long time kan jag säga. Jag har rakat dem lite runt för att de ska hålla lite formen. Men ja, det här är en klassisk, ni vet, så här billig mascara wand och den är lite stor för bryn tycker jag. Men if it works, it works. Det är ju ingen lamineringsprodukt, ni vet, en sån som får brynen att stå uppåt, utan alltså man kan liksom så, utan de är mer för att hålla dem på plats. Jag tror inte att jag gillar den här typen av produkt faktiskt. Oj oj. Men de var väldigt billiga, så om brynen sitter där de ska efter en stund, då blir jag ändå nöjd. Jag hittade ingen ny ögonskuggsbas på Normal som jag inte har testat innan. Så jag tar min vanliga. Alltså det känns så sjukt att nu kunna säga att jag är delägare i Glosscoat. Så om ni har missat det, så äger jag numera en liten bit. En liten bit av Glosscoat. Och det är så roligt. Så jag kör ju såklart min absoluta favorit ögonskuggsbasen flera år tillbaka. På hela locken. Så att ögonskuggorna och så får en chans att göra bra ifrån sig. Jag bara jobbar ute med en liten pensel. Det här är en pensel som kommer till Glosscoat snart. Den heter M12. Och den, jag använder den varje dag. Den är helt otrolig. Den här ögonskuggspaletten köpte jag då till ändamålet idag. Jag ska se om jag kan få upp den bara. Utan att spräcka naglarna. Och kolla bara vad fin. Det här är såna här, ni vet, bakade shimmerskuggor typ. Kolla. Och jag tror att de kommer vara jättefint tillsammans med, jag köpte två stycken kajalpennor. Det här är W7's Soft Eye Gel Pencils och jag köpte de två lila som tilltalade mig mest. Och så tänker jag att vi kör ett litet skimmer uppe på. Oh, I'm excited! Det är två stycken olika lila slash rosa och jag tänker att jag använder båda, men framförallt den här lite mörkare lilan. Jag tror att jag börjar bara med att rita den, se hur krämig den är. Som en liten eyeliner-ish på locket. Väldigt krämig. Väldigt pigmenterad. Alltså, den är ganska ljus. Men jättekrämig, jättelätt att måla med.
Så jag gör en liten slarvig, jag ska blända ut den här. Jag gör en slarvig eyeliner och innan jag går in med nästa så ska jag ha en liten pensel bara. Och börja blända den lite grann, för jag vet inte hur fort den torkar ner. Så jag jobbar väl det här ögat först. Oj vad lätt den bländade också. Oj! Okej, jättepigmenterad och härlig. Alltså jättelätt att blanda ut. Jag lägger på ett lager till. Så att vi får en ordentlig liten pigmentering. Så att säga. Innan jag bländar klart så lägger jag lite av den rosa precis över den här. För att få liten dimension. Det här är jättefin också. Ser ni så att det blir lite fart på den här sminkningen. Jag bländar upp den ganska mycket. Eftersom jag inte ska ha så jättemycket annan ögonskugga så vill jag liksom att det ska vara ganska mycket lila. Jättefint. Jag lägger lite till av den lila längst ner vid fransarna så att det inte blir ett glapp liksom. Jättefina kajaler verkligen. Alltså enormt sjukt fina. Jag gör likadant på andra ögat. Helt otroliga kajalpennor faktiskt. De där ska jag köpa fler färger av. Nu tar jag den här tror jag ljusare. Och sen, åh, det här älskar jag. Lila på locket. Och kolla vilka fina skimmer. Okej, den här heter alltså Glam Spark Glitter och Shimmer Palette från W7. Otrolig. Och jag lägger den då över hela locket. Oj, nu tog jag en annan färg, det var inte meningen. Otrolig, jag lägger den över hela locket. Och sen så tar jag en lite fluffig pensel och ser till att den kommer liksom i alla små nooks and crannies och bländar ut. Åh, jag älskar skimmer. Alltså jag tycker att det är så härligt och de här produkterna är ju löjligt, och då menar jag löjligt billiga. Och kolla bara vilket skimmer. Jag hoppas att jag inte plockar upp det på kameran, men oj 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 vad fint. I love that for us. Den här och kajalpennorna. Otroliga. En av de här mascarorna som jag tycker allra bäst om ifrån W7, och de har ett helt gäng, det är Absolutely, och de har släppt en waterproof version. Jag kommer inte göra något wear test i den här videon, men jag tänkte ändå att vi skulle se hur den känns. Jag börjar med, vad är min favorit? Ah, den här gillar jag helt okej mycket. Det här är Makeup Stores Lockdown, kan inte säga, vad heter det här då? Ögonfransbyare. Och jag tycker om den här jättemycket, men min favorit är från Shiseido. Den ligger nog bara nerpackad efter att jag var iväg tror jag. Så jag byr mina små fransar. Ska vi nu se då hur den här mascaran ifrån W7 is. Okej, inte så krämig som originalet kan jag säga. Det är liksom inte så jättemycket krut här eller? Men den separerar ju väldigt fint. Och en sak med vattenfasta mascara som jag tror att är en anledning till varför väldigt många gillar vattenfasta mascaror, det är att den håller böjen väldigt bra. Och det kommer jag kunna avgöra ganska fort. Jag ska sätta på mig ett par lösögonfransar tänkte jag. Men jag kan ändå avgöra det ganska fort om fransarna snabbt lägger sig ner eller inte. Men ni ser ju att det är ju inte något mästerverk direkt tyvärr. Men de är absolut fina. Det får jag säga. Helt okej liten mascara, absolut. Det är böjen som är grejen tror jag, men jag har ju köpt de här och det här är Winged Lashes Feather Light ifrån Technic. Så vi poppar på dem, vilket jag tycker känns rimligt eftersom den här mascaran inte gör jättemycket. Där stack franslimmet iväg. Den gör inte jättemycket för mig, men de här ser ju väldigt tjusiga ut tycker jag. Så jag tar av dem här och poppar på dem så ska ni få se vad jag tycker om dem. Och jag använder alltid mitt gröna, jag ska visa det, gröna franslim ifrån Duo. Det är det bästa. Också för att jag är väldigt, väldigt kinkig mot lim och jag är alltid rädd att få en allergisk reaktion, så jag testar inga nya lim typ. Nu när jag vet vilket som funkar, så är det. Jag poppar på dem. Ska bara se hur långa de är först. Behöver typ inte klippa dem tror jag. Gud vilken fin style på frans. De här fransarna var så himla fina. De var lite svåra att sätta liksom fast i längst in. Bara för att de var så himla tunna. Men otroligt fina. Jag älskar dem.
De var inte svåra att sätta på, de var bara, jag behövde bara trycka fast dem ordentligt längst in. Foundationen som vi ska testa idag är det här. Det här är den nya Tinted Moisturizer ifrån W7. Och det här är då en färgad dagkräm snarare än en foundation. Jag köpte de två ljusaste färgerna. Tyvärr så står inte färgerna på själva tuben. Jo, det gör det! Det här är nude och det här är shell. Så nude, shell. Och jag kan säga att nude är väldigt neutral och shell är väldigt gul. Men spontant så tror jag att den neutrala kommer passa bättre på mig. Bara för att undertonen är lite bättre. Vi får se helt enkelt. Jag kör tinted moisturizer i alla fall över hela ansiktet. Och jag kan säga att min hud känns väldigt... Den känns väldigt nice nu när jag har applicerat... den där krämen under. Och jag jobbar ut den här i tunna lager med en stippling brush. Just den här är från Makeup Store. Och jag jobbar in den. Jag kan säga att den luktar ganska illa. Alltså den luktar lite så här, ni vet. Färg från färghandlaren liksom. Men den här färgen var ju väldigt fin. Så jag börjar med att jobba in den ordentligt. Någonting som jag tycker är viktigt med alla foundations egentligen, men specifikt tinted moisturizers, är ju att man behöver jobba ner dem i huden. Så var inte orolig över att de inte ser perfekt ut direkt, utan de ska liksom ner i porerna, eller vad man ska säga liksom. Jobba ner dem ordentligt. Och sen så brukar jag gå över med en svamp när jag liksom har fått ner den ordentligt i huden. Den känns inte jättelystrig eller så. Vi får se hur den ser ut när den är färdig. Eller liksom injobbad. Ja, definitivt bra färg. Den mörkare hade varit för ljus på mig. Eller vad heter det? För gul på mig tror jag. Den är inte jättefin på huden. Men jag lägger lite concealer. Jag tog en väldigt återfuktande. Det här är creamy concealer från NARS. En riktig goding. Men jag hade... Det fanns inga nya... concealers och så på normal som inte jag har testat innan. Men jag vill ge något lite mer återfuktande till huden, så förhoppningsvis kan balansera ut att jag tycker att den är väldigt matt, den här moisturizern. Och ärligt talat inte så fin. Jag tycker W7 är duktig på väldigt mycket smink, men faktiskt inte foundation, som jag ska vara ärlig. Alla är inte dåliga, men alla är definitivt inte bra heller. Jag jobbar bara ut den innan vi ska sätta ansiktet. Här kommer då anledningen till varför jag faktiskt gick till normal. För att ni är så många som har sagt att det här är alltså W7 Micro Matte Fix Face Powder ska vara en dupe för ett av mina favoritpuder. Jag tror det låg här någonstans. Ett av mina favoritpuder, nämligen LO Cosmetics Blotting Powder. Tveksamt. Ja, kanske. Ni är så många i alla fall som säger att det här är otroligt bra, så jag är taggad på detta pudret alltså. Och det var hela anledningen till att jag ens gick in i The Boutique. Nu ska vi se, jag tar en liten puffeluring här, nästan alla mina skitiga. Jobbar in det lite. Dubbelkollar givetvis att ingenting har lagt sig i fina linjer, för då är det ju kört redan från the get go så att säga. Och sen ska vi se. Någonting som jag kan säga direkt är att det här är mycket mer pigmenterat än LO Cosmetics Blotting Powder, kan jag säga. Det behöver inte vara någonting dåligt egentligen, men kolla bara vilken skillnad det är på de två sidorna. Väldigt, väldigt, vad heter det, väldigt, väldigt finmalet, eller vad man ska säga, väldigt smooth. Which I like a lot. Men det är inte en dupe, det kan jag säga direkt, på LO Cosmetics Blotting Powder. Kanske om du skulle gilla båda, alltså du skulle kanske kunna gilla båda. Men blotting powder har nästan i stort sett inget, ska man säga, pigment eller du vet så. Jag ser lite ut som en mamma med det här på. Det är väldigt mycket så 2016. Jag jobbar bort lite puder. Vi ska se, ibland blir det också bättre när man har sprayat sen, setting sprayat. Vilket vi kan göra mellan nästa steg, eller innan nästa steg, och se om det liksom har smält ihop. Väldigt pigmenterat, väldigt finmalt, ser ut att sätta saker fint, men det är ganska tungt tror jag. Jag kör lite setting spray. Det här är The Dew Fixer ifrån W7, och det är en long lasting setting spray som ska ha lite lyster i sig. Plast, alltså det är ju så bra att saker är plastade på normal, för att vet ni hur många gånger jag kommit hem därifrån med en trasig produkt liksom, eller en petad produkt i. Vi ska se här. Det går bra nu. Skaka lite, för jag vet inte på vilket sätt den är dewy. Hård mist. Jag gillar ju typ det. Jag ska bara dra ner min fläkt på marken så att jag... Oh! Det var bra krut på den. Den doftar kokos.
Åh, den luktar faktiskt jättegott. Det här är ingenting för de som är kinkiga mot alkohol, kan jag säga. Nej, alkohol eller parfym. För den doftar starkt. Jag låter det sjunka in lite grann innan vi gör liksom nästa steg. Men jag gillar spontant tankar. Alltså min hud ser... Snälla, prata klart, Margareta. Jag har alltid 7 tankar samtidigt i huvudet. Spontant tycker jag att det ser fint ut. Vi ska se när det har torkat ner. Gumman har torkat. I'm excited. Egentligen ska jag gå in med bronzer nu. Men jag kör blush först för att de är i creamformat. De har fått in LA Girl. Och det här är deras soft matte cream blush. Och jag köpte dem i 2 färger. Hot Shot och Rosebud. Jag tror att Rosebud kommer bli bäst till den här. Så jag tar den för att... den ser lite kallare ut. Ser ut som en läppsylförpackning. Undrar om det här är dumt. Oj. Okej, den var mycket kallare i... Det gillar inte jag när de är så missmatchade. Mycket kallare i verkligheten än... oj! Okej. Oj, den luktar också, ni vet, så läppglans! Alltså jättesött. Oj, vad matt. Jobba. Jättematt blush, helvete. Jag skulle inte ha applicerat den med en stippling brush. De där ränderna are going nowhere, kan vi säga. Jävligt fin färg, väldigt matt. Det är sällan krämprodukter är så här matta. Doftar alltså, ni vet, så lip gloss, strawberry, sött. Jag vet inte, det är inte så vanligt tycker jag. Jag ska bara ta lite mist så det hjälper till. Det är inte så vanligt att vad ska man säga, blushes luktar så här mycket. Det kommer ju inte de som inte gillar doft att tycka om. Men väldigt fin, väldigt matt finish, och det är väldigt ovanligt att ett blush har så matt finish. Alltså den heter matte blush, men jag blev ändå chockad. Fin, inte perfekt, kan jag säga. Vi går vidare till den här. Det här är Revolutions Chocolate Contour Bar. Men jag tittade på de här i butiken. Det är ingen contour. Det här är en bronzer. Och jag köpte den i light. Den har en stor fluffig pensel. Det här är Flares. Och den här kommer vara, helvete vad den kommer vara pigmenterad. Den här kommer vara pigmenterad så mamma gråter. Så jag duttar jätteförsiktigt. Oj. Det här är en sån här produkt som jättemånga kommer komma ta hem och bara holy smoly, var pigmenterad. Det kommer bli smutsigt, det kommer bli fläckigt. Men kolla när man är medveten om det. Alltså jag har testat så mycket Revolution genom åren. Borde vi göra kanske ett full face Revolution igen eller? Det var jättelänge sedan. Jag har testat så mycket och vet att deras puderprodukter är galet pigmenterade nästan alltid. Så det kunde man ju gissa i tusan på. Tycker jag. Det är en highlighter i den här också. Jag tänkte vi skulle bara... Jag har en highlighterpalett som jag är lite mer sugen på. Så här ser highlightern ut. Ni kan få lite på snoken. Oh! Helvete! Vad mycket highlighter på snoken. Oj, jävlar. Och nej. Nu lyfter hela basen, ser ni? På näsan. Dra åt helvete. Vad fult. Jaja. Det gör inget, det löser sig. Det är bara smink, det är bara att tvätta av om det blir fult. Who cares? Okej, jag är glad att jag inte la den highlighten på hela ansiktet, för den var crazy. Det här är LA Girls Highlighting Palette. Och det här är den klassiska 2017 highlighterpaletten. Och de här lär ju vara lika pigmenterade typ, men så här ser den ut. Och det var bara någonting med den som var så här. Wow, I want to try it. Så jag ska ha en liten highlighterpensel. LO Cosmetics gör ju fortfarande en av de bästa i hela världen. Jag tror jag tar den här kanske. Alltså gentemot den där Revolution highlighten så var ju den här mesigare än mesigast. Men kolla här. Oj. Okej, jättefin. Alltså jag är ju fortfarande very much i 2016 highlighter. Desto mer desto bättre liksom. Jag vill se ut så som en diskokula. Den här var jättefin. Den här var jättefin. Jag tar en helt, det här är bara Lyko-pensel. Jag ska bara blända ut det liksom lite större så att det inte... Om ni undrar vad jag gjorde under ögonen så la jag bara jättelite ut av kajalen för övrigt. Så att det blev lite så lila runt hela. Vad tycker ni om den här då? I like it a lot.
Spontant skulle jag säga nej på chocolate baret, ja på highlighterpaletten om du gillar highlighters. Ja på blushet om du gillar... Helvete. Om du... Nu åkte den i lådan som är öppen där. Ja, ja, ja. Om du gillar en mattare blush. Vi kör en liten till setting spray i luring. Jag är också team... Kan man egentligen setting spraya för mycket? Jag vill säga, ja det kan man. Do I care? I do not. Läppkombon däremot... Vet jag inte riktigt hur jag tänkte när jag valde. För att det här kommer ju inte att matcha liksom det lila. Man tänker ju att någon jävel inne på normal när man står där inne bara... Hör du gumman, det där kommer inte matcha bra. Men det här är en ny formula på lipliners från W7. Och de har jättefina lipliners. Deras lip twisters är otroliga. Alltså de är så bra. Kostar typ 30 spänn. Alltså sjukt, sjukt bra. Och det här är då deras nya. Ska man få bort all jävla plast. True Liner Lip Liner. Och jag valde den i färgen. Very true. Väldigt brun. Ja, ja, gumman ska make it work. Som sagt, det var ingen som sa till mig att de här inte kommer matcha ihop den här looken. Men we do not care. Ja, den var faktiskt inte så mörk på mina läppar. Hade du sagt att det här var lip twistern så hade jag sagt ja, det är det. För den känns precis likadan. Lite mattare kanske. Än syrran, alltså lip twistern. True liner, jag gillar verkligen den här. Jag tror att potentiellt så kan den här sitta lite längre och lite bättre. Än dem för att den är mattare från start liksom. Jag tar alltid en liten... Ett litet finger, en liten tops, en liten nott, en liten pensel. Och jobbar in liksom produkten i de här små fina linjerna som alla har på läpparna. Då sitter allting mycket bättre. Tjusig tycker jag ändå. Jag gillar den här färgen. Vad hette det färgen sa vi då? So true? Nej. Very true. Sen har jag då det här. Det här är Sunny Seville Skinny... Nej. Oj. Sunny Seville Sheer... Shade Lip Gloss i Sunny Bloom. Och det här är då en sån här. Det här är ju onekligen en dupe på oj, det här kommer se helt vansinnigt ut. Här är onekligen en dupe på Clarins. Åh herregud. Den här färgkombinationen till läppen. Jag kommer se galen ut. Läppen och ögonen matchar inte för skit, men läppen är fin, ögonen är fina. Jag gillar verkligen applikatorn. Inte speciellt glansig. Mer av ett flytande läppstift nästan. Ja, ganska fin. Inte jättebekväm. Jag gillar ett vanligt läppglans lite mer tror jag. Verkligen hit and miss i det här eller? Var det alldeles eller? Kanske, då kör vi lite mer setting spray. Och trots den missmatchade läppen till ögonen så är vi alltså färdiga med ett full face ifrån normal. Och generellt så är det ju fler vinnare än negativa. Det enda som jag känner spontant är bryngelé gjorde inte ett jävla dritt för mina bryn. De ligger inte alls där de ska. Läppglanset hade jag kunnat skippa. Den här hade ni kunnat skippa. Resten... I really like, jag gillar verkligen pudret, det är ingen dupe för blotting powder från LO Cosmetics. Men, jag gillar allt annat, kajalpennorna är helt otroliga. Tinted moisturizern är definitivt för någon som har en torrare hud typ än mig. Den ser redan ganska torr och crusty ut på min hud trots att jag precis är färdig. Så, den är inte för mig, jag kan dock säga att jag startar snart en serie på min TikTok där jag testar 30 prisvärda foundations 30 dagar i rad. Och den här kommer... Att delta i den kan jag säga. Allt annat känns kul. Lämna jättegärna en kommentar om ni vill se fler normalvideor. Superkul, jag älskar normal. Jag hoppas att ni har gillat den här videon också. Och sen syns vi igen i min nästa video. Bra, då säger vi så. Hejdå!